Am I developing skills? I jinxed it. Fuck. Det här gick bra. Nej, jag vet inte. Jag kollade på dig. Varför gjorde du det? Det var väl inte gjort. Du är så vacker. Ja. Okej. Kom hit. Locka bort den från mig. Kom hit. Inte du också. Nej, kom in hit. Ja, det är det. Aj som in i helvete, vad ont det gjorde. Mina ben hjälper dig. De har slutat bra. Hjälpa nu. De har slutat hjälpa nu. Free dags go this. Okej, ny regel. Kan du ha med sig läskiga chips? De är goda. Eller ja. De var godare förr i alla fall. De är starka. Ja, det är de. That's väldigt starka. Jag tål inte starka grejer. Så från och med nu, när vi dör, så måste vi äta en bit. Yes. Och sen får vi se om vi pallar mer, för vi kommer dö hela jävla tiden. Men vi kan göra annars var femte gång vi dör. För vi dör så jävla mycket. Okej, var femte gång. Så vi måste räkna också. Hej, nej! En. Håll räkning. Nej! Två, det är en för dig och en för mig. Det står chips på spel. Nej! Kom igen. Två för dig. Hur fan ska jag komma upp där? Ja, det går säkert. Men två. Kom igen. Okej, bra. Jag tror jag måste gå det här hållet. Nej. Oh shit. Tre. Fuck. Tre är för båda. Jag vill inte. Aja! Nej. Välkommen. Fyra. En till min del. Yes, it's oj. Nej, fyra. Okej, sista gången här nu. Jag hatar mitt liv. Jag hatar mitt liv. Nej. Okej, bra. För er som undrar, jag är den svarta. Ja! Kalle är den inte svarta. Den som är grå. Den moraliskt grå fem. Jag tar det stora här. Shit. Oj. Hur var de idag? De är alltid starkast första gången. Vad bra. Men de är starka fortfarande. Usch. Hur fan ska jag göra här då? Eller jag vet vad jag måste göra, men fan. Det kräver timing och finess och skit. Oui, monsieur. Monsieur Endgame. Se när det står grejer på spel, då jävlar kan jag plötsligt spela spel. Det är som att... Kom igen. Tiden rinner ut också. Kom igen, du är så nära. Och yes. I motherfucking did it. Yes. Ska du sätta om den? Eller är det nästa gång du dör? Nej, vi kör nästa gång jag dör. Nästa gång du dör. Vi kör fem år så att det blir roligare så. Oh shit. Oops. Yeah. Jag har inte dött ännu. Okej, okay, vi skiter i dem. En för mig, fyra för dig. Ah, jävlar! Nej. Oh shit. Fem. Au. Överlev. Nej! Jävlar, oh. Stark. Fuck. Eller var det tre? Det var tre. Aj! En för dig. Eller två, vänta lite här. En. Fuck. Tre. Spela! Men vad fan? Reagerar du så mycket?
Fuck. Jag är känslig. Oops. Aj. Fan också. Tre. Oh shit. Fan, fyra. Fyra, fem. Jag har en kvar. Jävla skit. Du dog igen. Oj. Oops. Fem. Fan, helvetes. Kuk. Jag hatar mitt liv, jag hatar mitt liv. Fan! Åh, just det. Här. Oh shit. Nej! Nej! I can do it. I can do it. I didn't do it! Okej, ska en av oss stanna här? Stanna här. Mm. Så försöker jag ta den. Fuck. Det är den som är närmast den som... Jaha, du dog. Men jävla kuk också. Jag trodde du levde. Nej. Oh, tre. Fuck. Oops. Jävla vad awesome jag är. Varför ska jag göra någonting? Oh. Det är inte så jävla stor. Jag är min hell. Oops. Nej! Nej, det är rätt. Den här banan är inte kul. Det här är... Varför hoppade jag på? Jag har tappat räkningen. Fuck. Tre tror jag på. Jag bara äter chips. Men vad fan! Jag äter chips, du! Jag lider. Nej! Ja, men bra. Mm. Kom igen nu. I can do it. I believe in you. Kom igen nu. I did it. Mm. Kuken. Vad hoppade jag för? Det var väl jävla onödigt. Nej! Hoppa nu. Fan också. Vad bra, då blev det lite... Det blev lite för dig i alla fall. Jävla min mun. Jag tål ingenting! Jag är en svag människa, jag är en svag individ. Pinball. Okej. Men vi gör så här. Jag... Du? Hjälpte det något? Ja, det hjälper, men vad fan? Hej! Hey, I did it, jag är bäst. Oh! Men vad fan, vi skulle ju samarbeta. Ups, ups, aj, aj. Min mun bränns. Varför fick jag med på det här? Jävlar i röv. Kom igen. Oops. Oj, helvete. Okej. Aj! Hur fan ska jag... Hoppa och sen hoppa över den som är på varandra. Did that make sense? Mm. Inte så. Jag har 77 sekunder på oss, tror jag. Wow! Inte så. Oops. Weep. Ni är lite söta. Men bara nästan. Home. Home. Hi. Nej. Kan du sluta dö? Nej, men det är gott med chips. Säger du. Som inte har någon smaklaga kvar. Nej. Jo. I am in hell. I cannot eat more. Behöver du göra det eller? Du vann. Yay. Aj. Får jag alla från mig själv? Ja, aj. Och så dog du. Mhm. Fan vad du suger!
Det gör jag också. Ah! Kom igen. Oj, son. Dammsugare. Ha. Men. Ah, jag fick min näsa. Feel my pain. Jag hatar kallsuparna. Eller varmsuparna. Eller de heta suparna. Mm-hmm. Det händer ibland. Nu blir jag fireball bara för det. Men jävla röv. Se, så ska man göra. Så ska man inte göra. Ja men vad fan. Jag gillar inte på fan ont. Ja. I mean hell. Ja. Hi. Det sitter ju fast i tänderna. Jag kan ta en till. Inte för att det är gott, men för att jag tycker om att plåga mig själv. Vad fan. Jag är som Markiplier. Nej, nej, jag är inte en masochist. Jag bara gillar smärta. Hi, hi, hi. Eat pain. Eat much pain. Så, hoppa upp nu. Wee. Yes. No. Yes. Yes. No. Nej. Hoppa. Tänk you inte. You can do. I can't do it. I can't do it. Aj. Vi har 70 sekunder kvar. Vi har bara varandra. Här. Bla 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 bla. Jag dog. Jag hatar starka grejer. Vad fick du med på det då? För det är kul att utmana sin kropp ibland. Man måste utmana sin själ och amen! Och kropp ibland. Och det inkluderar munnen och svalget och tänderna och tungan. Aj. Kan ni komma hit då? Tack. Mitt högra öga rinner. Okej. Jag vet inte om det är för styrkan av kryddorna eller för att jag skrattat. Det kan vara både. Eller för att du är ledsen. Ja, jag är så ledsen så jag bara dör. Du försökte inte ens. Jag har fått det bra nu. Chips, okay? Det är helt Varför sitter det vatt på tungan för? För det gör det. Lalalala. It's the gift that keeps on giving. The power of chips. Men! Kom igen. Sen ska du ner. Din kropp. Men vad fan gör du? Den lillfitta. Akta dig. Du var så nära. Om du stannar här nere. Okej. Och dör inte. Fixar jag den. Jag fixar biffen. Jag är så jävla smart och awesome. Just look at this shit. Dö inte. Jag ska fixa det. Kolla vad awesome jag är. Så jävla sexy. Halleluja. Mama, what a hot bitch. Så säger alla. Aj. Damn it, nu måste jag ju fortsätta. Avenge my death. Det gick så jävla bra. Help. I do it. För att jag är bäst. Wee. Nej. Nej. Det var snabbare än vad jag var. Ha, mina fingrar krampar. Nej. Nu kan jag skylla på det. Haha, oops. Nej. Vi ska spela. Fioli. Filmjölk. Vi ska spela filmjölk. Nej. Det blir kladdigt. Kom du kom du ihåg det där jävla barnprogrammet som inte egentligen var ett barnprogram, men det blev ett barnprogram. Han gjorde video i filmjölk. Va? Han gjorde video i filmjölk och så det var typ stop motion fast med filmjölk. Han hällde filmjölk i en jävla dish i en skål. Och berättade en historia och så visade han med filmjölk och typ kanel. What the fuck? Visste
inte! Fan, det gick på Bolibompa när vi var små. Jag är seriös, jag låter som en jävla crazy person nu bara för det. Han gjorde det i filmjölk, det hette typ, det hette något med filmjölk också, men vad fan. Var det en feel good show? Haha, nej det var inte. Den var jättesöt, eller söt, men den var rolig. Nej, det var inte, den var skittråkig. det var intressant, för det var han filmade i stop motion i filmjölk, det var jättehäftigt. Det är för som folk som ritar i sand, men han ritade i filmjölk, det var väl fan också. Jag var ju så jävla nära innan. Åh jävla vad awesome jag är. Men nu är du död, så nu kommer vi inte klara det ändå. Hysch med dig. You fucked it up for me! Jag satte en krydda i fel hals. I fel hals, jag har flera. Jag har flera halsar. Är någon av dem lång? Den andra är kort. Den andra är kort. Båda går till magen. Men vad fan? Nej! Ja! Hålla hand. Nej! Ja! Nej! Sluta. Men han spelade, han letade i filmjölk. Fan vad irriterad jag blir. Han letade i filmjölk. Nej, han hade en jävla sked och höll på i filmjölk. Och sen åt han upp den i slutet. Nom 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 nom. Och så var det slut. Varför, inte den blekaste. Varför minns inte du det här? Men varför minns jag det här? Det är ingen jävla feberdröm. Jag vet det. Klipp in framtida mig, redigeringsjag. Om du hittar den. Och så hittar du ingenting. Och du bara, alla bara. Nej, nej. Jo men jag har fan sett det till dem. Jävla skit. Mer äggula och svart kaffe. Jag har fan sett det, för det var en tillfälle jag så här. Oj, nu är du fucked. Oh, you did it. I didn't believe in you and you proved me wrong. No, oj. Jag liksom letade efter något helt annat på YouTube och så dök den upp som en så här rekommenderad video. Så jag bara, ah, okej, okay, men just det var det programmet, det fanns. Det var en grej som fanns. Jag minns typ ingenting från det som gick på tv när jag var liten. Kolla vad som jag är nu. Wow, nu, synd bara att jag inte kan hjälpa dem. Nu börjar vi kunna det här. Efter 500 döda. Efter... Stanna här nere nu! Okej. Jag bara bossar dig så jävla. Stanna här! Jag äter chips. Upps, jag dog. Droppa mig i bandet och öppna humöret. Sen är vi fester, det är ingen som försvör det. Vem kan stoppa mig när jag bara rullar fram? Jag tar mig i varen. Ring på himlen. Du, jag är död. Ja. Det är du också. Yeah. Nu så, nu. Koncentration. Jag ska inte göra så, varför gör jag så? Du skulle ju stanna! Nu kan jag inte, mina fingrar krampar ju för i helvete. Aj. Wee. Koncentration. Yes. Ja, men vad i helvete! Oj. Helvete, så jävla pins! Nej! Oj, jag sitter helt fel. Sitter du ordentligt då? Nej, då kan jag inte spela. Då kan jag inte spela. Då kan jag inte knyta. Du ska inte knyta, du ska knyta upp. Nej, du ska inte knyta, jag knyter upp. Nej, you didn't. Det låter som några grannar har fest. Ja. Då är det inte bara vi som får oväsen. Åh, vad roligt. Åh, vad roligt! Nej. Bzz. Kan du hoppa rätt i ditt lille fitthål? Förlåt. Jag ska inte kalla dig det. Han blir förnärmad. Yes.
Varför skulle jag säga hjälp för? Jag vet inte. Hjälp. Kolla, nu går det bra bara för det. Och så är du död redan. Vad fan? Hej. Hjälp. Ah! Hej. Hilfe. Ups. Kom igen. You can do it. I believe in me. I believe in you. I believe. I can hop. You fucked up. Why? Aj. Det gjorde ont. Men kan du hoppa rätt? Ja, det kan du. Fan vad bra. Fan vad sexigt. Fan vad hot. Men vad i helvete? Så jävla arg. Vi måste vara två om det här. Oj, spott överallt. God damn it. Jag är reglad. Jag kan inte vara på höger sida, jag måste vara på vänster. Det är bra. Det är ju också politiskt. Nej. Ja. Nu så. Nu jävlar. Kom igen. Varför är den här knappen klibbig för? Vad har jag gjort? Men nu. Vad har jag gjort för äckligt? Men nu! Press jump to continue, jag gör det. Fan också, jag håller på att dricka. Om du stannar kvar så dör jag. Jajamän. Jag dödde. Det var självmord. Nej, det var inte, för jag tryckte på knappen. Ja. Det var halv självmord. Det var mord. Det var halv självmord. Det var mord. Det var mord. Nej, men kolla. Kolla. Sexigt värre. Det var medhjälp till mord, för du berättade vilken knapp det var. Kom igen. Det är som att säga, här är en pistol. Om du skulle vilja. Kom igen. Oh. You can do it. Ah! Den är så jävla snabb. Jag ska bara kolla så jag spelar in. Ja, det gör den. Vem kan snoppa mig när jag bara ollar fram? Kom igen. Någon av oss måste stanna här nere, annars kommer det aldrig gå. Jag stannar ju här, ja. Kolla, det gick inte. Det var ditt fel på något sätt. I swear. Okay. I'm sorry, jag menade inte. Förlåt mig, kan du någonsin förlåta mig? Ge mig chips, jävel till. Gör det! Eat them! Aj. Enjoy the pain. Ha! Varför gjorde du det för? Taste the rainbow. Jävlar. Aj. Färgen är get. Färgen är aj. Det är färgen. Mm-hmm. Färgen. You can't have paint without pain. Separera det svarta och vita. Men det är helt fel. Kan jag hoppa eller? Tack. Aj. Okej. Aj. Jävla skit. Så jävla nära. Jag känner inte av hettan längre. Jag har ätit tillräckligt många nu. Jag är lite omsjuk. Jag känner den alldeles för mycket. Den är alldeles för äkta. Aj. Yes. Sug min snopp. Som han sa. Vem då? Det är en bra fråga. Kolla! Jag är så jävla awesome! Det är jag inte alls. Vi såg inte det där. Ingenting hände. Någonsin. Eller huvudtaget.
Men vad i helvete, mina fingrar kan inte bli med dig. Aj. Men vad i skatan? Vad i skatan? Den som rör mitt bo, han ska mista sin ko. Kom igen, jag kan släppa finmjölken. Jag tänker fortfarande på det. Det slutar med att han käkar upp den. Där var din kropp, ups, förlåt. Okej. Säger du gej. Nej, okej, sa jag. Ha. Kom hit. Ja, nej. Jävligt. Jag gled på något. Jag gled in. Det glider in. Icing, bajsing, lilla katt. Nej, sluta. Hej. Jävlar. Look at this shit. Inte this shit. Tack. Blunda. Okej. Nej, jag gör inte det nu. Nu är inte tid för det. Jag är det. Jag blundar nu. Jag är det. Jag blundar nu. Jag blundar nu. Jag blundar inte nu. Jag är det för det. Måste se vad som händer. Mål. Okej. Nej. Du tog inte blunda nu. Fan. Jävla skit. Så jävla många gånger var så jävla nära. Jävla skit, helvetes. Fan. Jag måste gå på några nya svärord. Rövmög. Rövmög är redan en svårord. Jag vet, jag kom på det. Ups. Nu tittar jag. Ja, nu tittar jag. Noak! Jag har en väldigt viktig grej att säga dig. Mm-hmm. Ja. Ja. Tack. Nej! Min kropp. Varför ser jag så hemskt på det här? You can do it, you can do it. Hopp. Nej. Nej. Inte in i den. Nej. Jag tror det var det som var meningen. Jag kan inte göra det nu. Den dödade dig då. Den dödde. Du dödde. Jag visste inte det. Jag har inte dött den. Nej fan. Nej, men då förstår jag. Du förstår, den dödar. Den säger pss. Så ja, precis. Ja, precis. Så gör den, ja. Så man ska se upp. Du skulle se upp! Nej! Se ner då. Okej. Jag ser ner. Du kan inte gå ner nu! Jag ser ner på den. Du ser ner på mig. Nej, jag ser ner på den. Erkänn. Du ser ner på mig. Jag är ovanför. Och mitt liv. Du ser ner på allt jag gör. På allt jag äger. Erkänn. Du hatar mig! Men vad i helvete? Jävla piss. Nej, varför? Nej! Jag menar inte att hoppa så. Nej! Nu gör vi det. Okej, nu gör vi det. Channel the Kirk. Dammit. Channel the Kirk, sa vi och dog på helt andra sätt än vad vi gjort innan. Nej! Channel the Kirk. Vilken av dem? Oops. You fuck me up! Wee! Okej, nästa gång, om du inte vinner nu, vill säga. Nej. Jag stannar här. Okej. Och du get the peace. I get the peace. I lugn och ro. Dammit. Fuck. Du stannar här. Okej, jag behöver ett mål. Okej, jag behöver en... Älskade ängel, bam. Du är... Varför dog du för? Du skulle inte dö! Okej, jag hoppar. Okej, om jag klarar detta nu så får jag söka upp en bild på Pine. Det får du göra annars också om du vill. Nej, det får du inte! Jämt. Det fick du inte, nu får du aldrig mer. Nej! Feel the pain! Oh no! Men jag får söka.
För att jag är så jävla awesome och sexig. Men du tycker inte ens om honom. Precis. Om du inte viktar att du får aldrig mer en boneskej för mig. I will do it. Det står så jävla mycket på spel. Kom igen. Din kropp. Jag vet. You did. I did it. Yes. No, this is savior of the day. Savior of the day. Oh jävlar. Oh. Nej. Okej, okej, okej. Mitt ben, det flyger. Klockan, den går. Jag tänkte på det. Great minds think at the same wavelength. Nej, nej. Nej, det är rätt. Nej, nej, det är helt korrekt. Varför hoppade jag så för? Varför hoppade jag så för? Det var inte så jag skulle hoppa, men det löste det sig i alla fall. Mitt ben hjälper dig. Tack benet. Är det en hand kanske? En arm. I give you a hand. En björn. Ja, i alla fall huvudet. Röden. Boink. Kom igen, kom igen, kom igen. Boinkis. Boinkis. Nope. Okej, detta gör det lättare för min del i alla fall. Det är bra. Den enes död är den andras hjälp. Bröder. Den enes död är den andras bror. Den enes bror är den andras död. Okej, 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 okej. Okej, jag tar de gula i hörnet här. Okej. Och det var mycket enklare. Varför gjorde jag så på början för? Åh jävlar. Yes, yes. I helped you. You helped a lot. Way. Oops, oops. Oops, oops, oops. I believe in you. I believe I can fly. I believe you can touch the switch. Aj. Aj. Så här gör man. Heja! Så hjälp. Gör man inte alls. Hjälpte inte riktigt lika mycket den här gången. Ouch. In hit och upp här. Du behöver inte offra dig, you know. Jävlar. Jag ska upp. Jag ska upp. Jag ska upps. Jag ska upp. Och hepp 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 upps. Men det var bra. Och hej. Kom igen. Nej men nej, jävlar. Så går det inte. Men vad i helvete. Jag har tappat allt. Jag har tappat allt. Jag har tappat minnet också. Vem är jag? Vad gör jag? Ah! Vi tappade det för ett antal år sedan alltså. Minnet, ja. Inte bara det. Jag tappade minnet. Hur vet du det? Vem är jag? Jaha, aj. Okej, vi kör några försök till. Vi kör fem försök till. Fem försök till. Sen får vi fan vara nog för idag. Oj, oj, oj. Krasch. Nej, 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 nej. Åh, oh, jag hjälpte till. Nej, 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 nej. Det gjorde jag inte alls. Jo, det gjorde du, men... Nej, men sluta, sluta. Yay. Ja, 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 nej. Yikes. Krasch, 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 krasch. Skit i de gula, gå ner här. Nej, jag vill gå det här hållet. Det är mycket lättare. Okej. Nej. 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 Nej.
Ups, där var du, ja. Fan också, Frank. Hopp. Tre försök kvar, jag tar för räkning. Ja. Now I will do it. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen då. Okej. Weep. You do it. Nej. You don't do that. Weep. Hoppa. Miau. Fuck, det var inte där. Damn it, jag sa inte den. And we do this, and we do this, and we do this, and this, and this, and this, and this, and this. Oops. Jag skulle bara hoppat. We do this. Hoppity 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 hoppity. Den ska jag ha. Nom. Oh. Och inte så. Noj. Kolla vad fint jag hoppar. Kan jag sluta? Oui. You murdered yourself. Mitt ben flög. Jävlar vad långt mitt ben flög. Du mördade dig själv. Det är straff på det. Alltså, hur många år får jag? Ja. Jävlar vad många. Vad fan dog jag av? Jaha, jag nuddade kanten. Två försök till. Ett försök till. Sista chansen. Som han sa, Hugo. Ditt ben studsar omkring. Nej, som en gräshoppa. Nu får det vara. Aj, min hand. Den har krampat. Go fuck yourself. Nej. Sluta. Tryck överallt. Klick. Skit, inte alls. Förvirrande. Vi lever, tror jag. Flytta ut närmare bara för det.